Hur fungerar sfigunilla.com? Det ska jag förklara. När du har registrerat dig på sfigunilla.com kommer du till den här sidan. Du ser att det finns 4 nivåer. På varje nivå finns en del som heter grunder och en del som heter tema. I delen som heter grunder finns grammatiska moment. Vi öppnar grunder 1. Här kan du se grunder 1. Det finns olika kapitel med till exempel alfabetet, vokaler, siffror, ordningstal, tid med mera. Om du klickar på en bild, vi öppnar den här, så ser du innehållet i kapitlet. Du kan se att det här kapitlet är genomgånget med bocken här. Vi klickar på ett kapitel som inte är arbetat med. Synonymer. När du kommer till ett kapitel så finns där en lektion som du kan lyssna på. Du klickar på play och så börjar lektionen. Här nere så kan du se att det finns undertext till filmen. Du kan välja att sätta på undertexten eller att inte använda undertexten. När du har tittat på lektionen så gör du testet. Gör provet står det här. Du klickar och kommer vidare till testet. Här finns olika typer av frågor. Det finns frågor som har svarsalternativ och det kan också vara att du får skriva själv rätt svar. När du är färdig trycker du på klar. Nu har vi inte fyllt i det här provet så att här blev det 0%. Då kan du se de rätta svaren. Om du vill göra om provet så klickar du på starta om provet. Så gör du det en gång till. Du kan göra provet hur många gånger du vill. När du är klar med grunder 1 så går du ner och gör testet. Där testas de flesta momenten i modulen. Därefter går du vidare till tema 1. I temamodulerna handlar kapitlen om olika temaområden, till exempel fritid, skola, bostad. I introduktionsdelen kan du se en innehållsförteckning över vilka moment som finns. Till exempel så handlar lektion 1 om att träna ord och meningar. Lektion 2 är en dialog. Om det är något du behöver träna extra på, till exempel höra eller tala, så ser du att de momenten finns i lektion 9 och 10 i kapitlet. Det finns en eller flera skrivuppgifter i varje temakapitel. Om du går kursen med handledning så kommer en lärare att rätta dina skrivuppgifter. Och du får också möjlighet att träna ditt uttal genom att skicka in ljud- eller videofiler till en lärare som rättar och ger tips på vad du ska träna på. När du har gått igenom tema 1 så går du vidare till grunder 2. I grunder 2 går vi igenom fler grammatiska moment som du sedan har användning för i tema 2. När du är klar med tema 2 är du ungefär på B-nivå på SFI. Sen går du vidare till grunder 3 och tema 3. På denna nivå är alla filmer inte längre textade. Vissa filmer är det, men jag rekommenderar att du ser filmen utan text, i alla fall första gången. När du är klar med nivå 3 är du ungefär på C-nivå på SFI.
När du sen är klar med nivå 4 är du ungefär på D-nivå på SFI. Nivåerna är inte helt likvärdiga med SFI utan ligger på en lite högre nivå. Det är för att ifall du behöver göra ett nationellt prov i SFI vill jag att du säkert ska klara dig på de olika nivåerna. Om du går kursen med handledning så kan din lärare berätta för dig vilken nivå du ligger på muntligt och skriftligt. Nationellt prov finns inte i kursen utan det får du anmäla dig till i din kommun. Jag hoppas att du känner att kursen ger dig precis det du behöver. Välkommen!